Har du knutit min sommarlinga förut? Nej, det har jag inte gjort. Faktiskt har jag inte. Vet. Ja, har du ringen här, Gunnar? Har du gjort färdig ringen här snart? Jag vet inte fan det. Var det inget bra? Håll i här nu. Ja, jag håller i. Nytt fast, jag håller i det lättare. Vi gör så, Gunnar. Ta tråd här. Ja. Se vad fint det går. Fortsätt du, Gunnar. Se vad duktig du är, Gunnar. Akta lilla blommorna! Akta lilla blommorna! Vad duktig du var, Gunnar. Experterna hjälper dig, Gunnar. Ska vi lägga lite mer blommor här, Gunnar? Ja, vi ska. Gick det bra, Gunnar? Det var roligt att komma till er, tycker jag, Gunnar. Varför ska prästen sina kroppar ut och åka, Gunnar? Jag vet inte. Inte du heller. Var det bra, Gunnar? Sätt dig blommorna på dig. Be övning, Gunnar. Tyst nu, så jag får den här runt. Tror ni att de klarar av sitt stångarbete där ute? Jag vet inte fan, det verkar svårt med. Det ser ut som den här stången är full, tycker jag. Stryp inte blomman här. Det är lugnt. Vad i helvete nu då? Gud i himmel. Där uppe på stången har vi åker. Va? Hoppa den med ringarna, för fan. Ja, men det var det fint. Nästan skapligt, för fan. Nu är det 5 minuter, va? Men vad fan är detta för någonting? Ja, du kunde ge mig fan på. Vad är det för film? Men vad fan är det där då? Det här ska vi med klätta av. Det är fan i ruskapant.